farligt. Hej, hej, hej. Hallå. Kör grannarna, var hemma i dag. Hej. Vänta lite. Morgonsamlingen börjar nu och det är någon ny regel att man får bara vara 50 minuter försenad och inte 30. Suka! Säg till Niklas att du blir lite sena. Meanwhile. Nåja, god morgon allihopa. Det är skojigt att se er allihopa här igen och speciellt alltså de av er som idag har sin allra första dag i gymnasiet. Men innan vi sätter igång nu med det här nya läsåret så har jag en nyhet som jag måste berätta för er. Här är en som saknas. Rektor Niklas har inte dykt upp, han är borta. Och det betyder då det att jag hoppar in i hans läge och från och med nu så kör vi enligt det systemet. Så då får jag be alla yngre gå iväg med sina grupphandledare och basgrupper till klassrummen. Så får jag också be att Abina stannar kvar. Jag har lite extra grejer att prata om. Hörrni. Hörrni Abi, nu när det är bara vi kvar här så måste jag vara ärlig här och säga lite hur det egentligen är. Det är så att ingen har sett rektor Niklas sen igår. 2 hours later. Jag tänkte att ni skulle få ett hedersuppdrag. Kan inte ni söka ordning på honom, söka rätt på honom? Alla medel är tillåtna. Vad tror ni? Ja, då gör vi så. Eventually. Titta mun noka. Sanna!
Niklas har varit nu försvunnit ett par månader där vi ska försöka hitta honom för Andy har gett oss ett uppdrag. Vi ska därför få intervjua någon lärare. Försöka hitta någon ledtråd. Hej, Monica, inte vet du väl vad Niklas är? Hör, jag är den enda som visslar det här inne. Mitä teit siinä iltana, kun Niklas katosi? Onhan se nyt, William, hienoa, että jos on kaatosateessa Tampereella, saa kannustaa huuhkajien voittoa. On se nyt ihan mahtava. Saanko mennä nyt? Ei, on vielä 2 tehokasta minuuttia jäljellä. Vahdusen Niklas senasta. Pues a mí me encanta la sopa de gazpacho. Es una sopa fría. Es una sopa que se prepara en España. Con tomates, pepino, ajo y aceite de oliva. Ingen kraft. Okej, nej. Tack för din tid i alla fall. Guys, det verkar inte som att vi får några av de här intervjuerna. Nej, jag tror vi måste skicka nu några utomlands för att leta efter honom. Niklas! Mappu! Mappu! Nää, nää rähendäit. Jag tror inte Niklas är här. Jag saknar Niklas. Men vad man stack för att vi härjar så mycket. Hej! Guys! Nu är det så att vi hade många fina bidrag till den här bildgrejen till ABI-hopparna. Och nu är det dags att rösta på färger. Så jag har gjort ett litet, lite sånt här formulär här som ni kan rösta på. Och det finns många olika alternativ här att välja mellan. Så jag hoppas ni alla är nöjda. Hej, vad hette? Vem är det hela tiden som röstar på svart? Det är jäkla angstigt. Varför röstar ingen på mörkblå? Äläk, kan vi ha en ny omröstning där vi har vit med? Tur på kikobbel. Kyllä. Sakeli. Inte ett helt jävla till formulär. Jag har gjort 1000 stycken, jag tänker att göra ett till. Ni har inte kunnat rösta på ett enda formulär bästa. Amen. Vem alla vill ha vit i typ handen? Tur på kikobbel. Vad är så vit?
Håll käften, kompen. Västern, sluta vara en diktator. Har vi inte alla en röst? Lever vi inte en demokrati, Västern? Förlåt, Alexandra. Jag har syndat. Hilja oss! Är våran åsikt onödig? Ja, vad fan din? For real. Vi vill gärna höra allas åsikter. Min åsikt i alla fall omröstning. Vem är Ines? Jag vill ha en sån där bit med unicorn-hund på huvan. Ja, Sonja. Jag älskar verkligen mjuksen. Alltså, vet ni vad? Jag vill ha Gucci-humpare med våra egna loggar. ABI crop-tops, anyone? ABI flip-flops? Stiftelsen skulle kunna sponsra Gucci-humpare. Det är granning, en ånga. Jo, vit ABI-humpare. Alla andra år skulle jag samla. Kan ni skicka bild på resultatet för att svarta lite ju över läxan? Take deal! Det måste bli omröstning! The election has been rigged! Hej! Svarta var första där man kunde rösta en gång. Det måste göras Müller bort! Verkligen. Töjhin! Nytt! Baby Pink hoppade! Ja! Shut the fuck up! Fyll inte i formuläret! Turpa umpe, vilja! Jag leder ingenstans! Vill bli bara äckligt och smutsigt efter en tid! Vad ska tvättmaskinen? Yeah, man. Hey guys, kolla, se mörkla huppare. Det här är fyllt. Nå, åtminstone är säten slut. Mörkla suger ju Men hej, vad har ni i lärarrummet? Har du sett Niklas? Nej, vi har ett viktigt lärarmöte på gång. Hej, men det här är viktigt. Det här är mycket viktigare. Man hör musik där, så vitt kan det inte vara. Me ollaan Hurri Bros! Ja tänään me katsotaan paljon sun autit maksaa! Okei, okay, let's go! Mikä on sun nimi? Lilmark. Okei, okay, no aloitetaan kengistä. Mitkä nää on? No ei oo fufu, nää on vuchi hei! 500 EG! 500 EG! Kyllä, kyllä! Vuchi laukku hei! 700! Sain musta pöstin! Paljon host! No, tonni viis! Mä nää hupparit tää on asti! Kiitti hei, mä menen nyt tästä näin. Osta vähän lisää. Oh!
sett den där roliga videon där Paljus hon alltid maxar? Nej, inte ännu. Måste kolla. Men har ni hört att Karu blev stoppad av polisen? Va? Va? På riktigt? Det är abiturienter som olovligt har hämtat en soffa till elevkafé. Vänligen för bort den omedelbart och kom raka vägen till mitt rum. Bär dem! Rap, let's
like an addict with a semi-automatic. Who'd have had it and you ready for anybody to buck back? Hold on, catch a vibe, ain't no way in hell we leaving nobody alive. Even suicide, no fuck that. I'll be feeling villainous and killing this. I'm coming for your man and his lady and even a baby. I'm feeling like I'm chicken, Slim Shady with rabies. I'm foaming at the mouth, ain't nobody taking me out. Every single rapper in the industry, yeah, they know what I'm about. And I dare get to test me, cause not a single one of you motherfuckers impressed me. And maybe that's a little bit of an exaggeration, but I'm full of innovation and I'm tired of all of this high school. He's cool, he's not. One eternity later. Robert, vi skulle inte ha framme någon skärva nu. Hur skulle det vara? Du skulle sett bort den direkt. Ja, den här bilden, den tog jag augusti där i Galträsk. Det är en intressant fråga som jag inte riktigt kunde identifiera, men jag tog flera bilder av den och det där. Här börjar man se lite bättre. Men det är ju Beckman. Ja, men det var som fan. Nu är det han. Vad gör han där? Nu är det nog något mystiskt på gång här. A few moments later. Så då kommer jag till slutsats att han borde befinna sig innanför den här cirkeln. Jag skulle säga sannolikheten är... Ja, 87% sannolikhet att han är innanför den här cirkeln med dagen. Det måste vi kolla, men ungefär en kilometer. Vad skulle du säga? Ja, ungefär. 1000 meter. Nu måste vi nog gå och tala med Beckman. Sax, vem som hamnar gå in. Okej. Förloraren går in. Bästa av tre. Shit. Nej, jag måste väl gå. Hej. Vi tittar lite på mina fågelbilder och så hittar vi den här bilden. Kan du förklara den? Fågelbilder? Ja, det där är ju ingen fågel, det där är inte. Är du säker? Ja, det är ju du. Det är du som gömmer dig där i skogen. Ja. Vi funderar lite med Robert och ställde upp lite ekvationer. Vi har kommit till att det där måste ha något med Niklas försvinnande att göra. Du vet mer än vad du har sagt. Berätta nu riktigt, hur är det? Var är Niklas? Ja, alltså, nu vet du kanske sådär när man alltid bara jobbar med andras historier och får göra lite saker själv och sådär. Ibland så vill man kanske köra mera solo och göra saker på egen hand och så. Så ja, det var den där augusti kvällen då just före skolan började.
Så då tänkte jag att nu gör jag det här liksom en gång för alla. Så jag tog honom med dit i ett av Grankullas mörkaste och skummaste ställen. Och där, han har det nog bra där. Han är kvar där och det går ingen nöd på honom. Så han är helt safe. Så ta inte någon stress över det. Det är helt lugnt. Garanterat. Riktigt lugnt. Game over. Shitsa. Mörkaste och skummaste ställe. Men nu är det nog bråttom. Lystring alla abir. Niklas är den mörkaste och skummaste platsen i Grani. Ni måste hitta honom. Det är bråttom. Men är det inte nedre korridoren? Det är helt självklart, det är ju bollhallen! Ah! Så ni hittade mig till slut? Jag antar att ni redan vet sanningen. Jo, Penkisen börjar. Kommer du? Ja, vet ni. Jag gav mig ut på nya stigar för att söka spännande utmaningar. Och jag måste nog säga att jag saknar jäkla mycket. Men jag har tänkt att ni är på väg bort. Så jag tänkte att jag nu fortsätter i samma riktning dit jag är på väg. Men hej, alltså. Nu börjar det, Penkis. Spring! Ge järnet! Okej, men lycka till. Men hej! Ännu en sak! Abi, Abi, Abi! Jag skulle ner.
Ja. Har du också märkt vissa extra snygga ettor i korridorerna? Eller? De är nog ganska snygga! Och du vet exakt vem du talar om! Fanny, det kan jag nog hålla med om, men jag har nu ändå på sistone märkt att jag är inte den enda personen som har humor i den här skolan. Ja, alltså, det finns nog ett par personer som alltid lyckas att dra till med något roligt på lektionen. Och det krävs nog faktiskt ganska mycket talang för att komma då på något roligt om fyssa eller matta till exempel. Ja, dessa personer lyckas alltid hitta på något finur eller roligt skämt för att göra ännu mer motiverad till arbete i skolan. Och därför är det dags för Årets komiker! Vi tänkte ge till er sådana clownnäsor för att förstärka er komiska effekt i vardagen. Grattis! Varsågod! GGs i snart 3 år och vår tid börjar småningom lida mot sitt slut. Det har gått ganska bra för dig i skolan och nu har vi haft helt kiva också. Men ja, finns det något som du känner att du inte har uppnått under de här 3 åren? Nu ja, Mandy, jag har ju faktiskt satsat på mina kläder varje dag i 3 år. Bara för att jag ville ha den här nomineringen, men inte fått den. Nej. Men inte har det gått så bra för dig heller. Du har haft typ 50-11 samarbeten med Naked. Och inte har du heller blivit nominerad! Det är nog helt sant. Så vi är i samma båt båda två. Därför så har vi valt att nominera Årets Trendsetters. Thank you.
sagt att man får inte stjäla saker, men ändå finns det alltid folk som stjälar. Eller hur, Amanda Holmström? Jo, Herman! Människor stjäl pengar, människor stjäl kläder och någon stjäl bleikaren. Och vi har faktiskt fått fast två tjuvar som går på ettan här i GGs. Ja, vill du berätta för oss, Amanda Holmström, var de stola? Jo, stole my name! That's true. Hey, i år har vi två saker som är högt ansedda som går i arv. Tell us. Ja, det är nämligen så att elever behöver mat och fiskarna i akvariet behöver lika så. För hej, vill ni gå hungriga? Och vill ni att fiskarna ska dö? All right. Så, vi presenterar årets arvingar. Hej Erik, jag trodde att du bara hade en bror som gick här på ettan. Alltså jag trodde också att jag hade bara en bror, men sen ettorna började på vårt gymnasium han var lite tveksam. Jo, här i korridoren finns tre pojkar med brunt, lockigt hår som liknar varandra jättemycket. Hur skulle du tycka om din mamma, du hade trillingbröder som din mamma hade berättat om för dig? Okej, då är det väl dags att presentera nästa nominering. Årets trillingar! Att gymnasiet är jobbigt. Hur många gånger har man inte tänkt på att bara droppa ut och bli en strippare eller något? Ja. Ja, det är ju sånt. Men i slutändan så har faktiskt ingen gjort det. Utom en person som blev extra trött på gymnasiet och bestämde sig för att droppa ut helt. Så har dock inte ens kommit på vår penkis och det är... Niklas Masso, det blev ett djup hål kvar i oss alla när du lämnade oss. Men vi hade ju faktiskt en räddare när det var så mörkast. Det är sant! Och därför vill vi nominera Årets räddare! Yeah!
Och som Mark redan bevisar oss i videon så är airporten nog den viktigaste beståndsdelen. Det behövs en riktigt snygg outfit. Men det finns vissa här i skolan som har tagit den här trenden lite seriöst. Yeah. Vi har aldrig sett de här personerna utan airports, inte ens i matsalen. Vi får jättegärna dela Spotifys spellista med oss. För det måste ju ändå vara helt otroligt bra. Klippa bort dem. Varsågoda. Nåja, nu är det så att vi här i den här skolan också har sådana som är ganska taggade på att vi ABI. Fast de själv inte ens har så gammeldans. Ja, och vissa tar det jodel för att visa sin iver, men andra lever ABI-livet helt fullträn. Det är ganska fint att vara avskrivs inspirerad så mycket. Ja, jag måste säga att jag är ganska imponerad av hur mycket de satsar på det här. Allt från att skriva på tvåans höst till att skriva lång matta nu. Det är alltså dags för Årets Wannabe! Yeah.
alla här i salen har kvar. Vi kan ju börja med högstadie och förlåt tjuvar, men ni har 950 skoldagar kvar! Åttorna, ni har 760 skoldagar kvar! Och ni år, jag är ledsen, men ni har 570 dagar kvar! Och ettorna, ni har 380 dagar kvar! You can dance.